Vi Nelly Jakobsson, åk två. Ja Nelly, riktigt bra åkning. Släpp på nu sen. Topp tre, Fist Tävling dag två, andra åket, topp tre. Vilma Marks presenterar mellanmatchen på 1-0-0-1-1-7. Och på start, tvåan från första åket, Cornelia Öhlund. På väg mot mål är det Vilma Marklund som vi ser och vi tar Lisa Nyberg, åk två, ledare till första åket, sista åkare ut till startgrinden. Lisa Nyberg har tagit igenom hela tiden på 1.08.4. Nyberger. Lisa Nyberg från Åre SLK som vi ser komma på väg mot mål. Ettan från första åket. Ska se vad Lisa gör för tid här i andra åket. Där har vi Lisa i mål på en ny ledartid. 1.37.17. Välkommen! Men i banan mot mål åker den 109 Lilian Jonsson från Klövsjö Alpina. Hej! Vad har du gjort nu då? Finbergen. 157 Julius Myllyniemi från Finland. I banan på väg mot mål är det åkare nummer 155 Filip Kåre från Finland. Timpan. Mycket bra. Elias Haydon, hans andra tävling. Åk ett, dag två. Och vi startar åker nummer 126, Mark Martulini.
Stäng tak. Ja, de går in i branden i och med att de driver fram. Fick ni någon rap eller? Ja, Europa har rap eller vad? Den där! Örjan! Sköt om hasaren där! Makita, är det klar med? Där, ja. Ser du hålet där? Tvåan från första åket. William Jonsson. Ska det bli seger eller andra plats? Gösta Lindqvist leder första åket. Nu är han taggad att vinna. Måste hoppa på vinkarsidan. Oj, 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 oj. Kom lite. Gustav, öka, öka. Ja! Bra Göra. Timbergen, andra åket, dag två. Fis. Kom igen, Timba. Hela vägen, Timba. Hela vägen, hela vägen.